I det här avsnittet ska jag äntligen få träffa en av Sveriges mest erfarna livsnjutare, Leif G.W. Persson. Över en lunch diskuterar vi hur en riktigt god dry martini bör blandas och drickas. Historien bakom drinken Negroni och självklart framgångarna bakom Leifs egna viner. På det temat så har han ju också släppt en Riesling precis, som förhoppningsvis avnjuts till lunchens varmrätt. Dagen till ära befinner vi oss på Vedholms Fisk, vilket är och länge varit en av Stockholms klassiska krogar. Sedan 1985 närmare bestämt. Nu i regi av ingen mindre än Nils Molinder. Känner du att det är helt orimligt att börja med en fördrink här? Ja, jag tänkte om man gör en kombination och om man tar alltså, en liten förrätt kanske. Ja. Grönsaker är alltid trevligt som förrätt. Och då tänkte jag om jag kan få en dry martini med oliven på sidan om. Ja, det är... För då har jag fått både drink och grönsaker. Ja, precis. Ja, det blir alldeles utmärksam för det. Jag tror att de gör en hyfsad dry martini här också, så jag ja, tror att det är bra. Ja, det hoppas jag. Där ska man undvika att blaska i med massa is och sådär. Utan man ska förvara ginen i frysboxen. Det är mycket bra. Det låter som att du gör en ganska bra dry martini. Ja, det vill jag påstå att den är. Hur mycket värme vill du ha i den dry martini? Nej, det är nästan ingenting. Det räcker om du går förbi med flaskan i princip. Alltså det, jag brukar ha en sån där stänkflaska. Alltså. Ja. Och så roterar jag det glaset så att det blir en sån där värmeutdimma på insidan av glaset. Ja. Inte mer. Du vill bara ha en hint alltså? Ja, och sen häller du i den där från frysen hämtade. Ja. Ginnen. Och då brukar jag använda Plymouth gin som var Churchills favoritgin. Och den starkare varianten, Navy Cut 47%. Och så fyller jag på den och sen tar jag en sån här liten citron, alltså skalskiva. Mm. Och så sovar så att det, man ser de här små citron från det här skalet, hur det lägger sig på ytan och sen sprider sig ut och sen är det klart. Ja, och en liten oliv på sidan. Oliv på sidan, inte i. Nej. På sidan. Jag dricker ju ganska få drinkar. Dry Martini är en sån där som jag dricker. Och en annan som jag gillar, det är en italienare, Negroni. Ja, fenomenal drink. Ja, den är faktiskt det. Men allt sånt där annat med massa is och vatten, det undviker jag alltså. Men sen funderar jag lite grann över menyn i sin helhet här då, Leif. Mm. Vad tänker du? Parmesan, gratinerad piggvarsfilé med kammusslor och champagnesås. Allting låter ju helt fantastiskt. Jag tror men det är fisk som är grejen här, det ser man direkt och det kan man också förstå. Jag tror på det faktiskt. Ja, men det låter väl som att vi har en hyfsat bra inledande plan här i alla fall. Ja, jag säger så här, det finns de som äter sämre idag, ja. Nu ska vi se. Skål. Det är väldigt mycket värmet i den här. Det jag gillar är att den inte är speciellt urvattnad utan att det fortfarande finns ett bra bett i den. Mm, och det är dags för grönsaksbiten. Ja, vi hugger in på förrätten va? Mm. Ja. Världens bästa dry martini där. Financial Times gjorde en sån där läsarundersökning någon gång i slutet på, eller mitten på 80-talet. Och tanken var då att läsarna skulle höra av sig och tala om vad man fick den bästa dry martini worldwide. Mm. Och då var det så att 70% av dem som hörde av sig, de sa att den bästa i världen det är den som serveras på The Dukes hotell i London som ligger kvarteret bakom Ritz från Piccadilly räknat. Och så den har jag störtade ju då dit så fort jag hade läst den här och provade den. Och den var faktiskt ganska fenomenal. Upphovsmannen, det var bartenden på stället, han hette Pretti. Mm. Han var italienare. Och han hade mycket bestämda föreställningar om ingredienserna. Att det där med att nojiprao och sånt där, det skulle man inte ha, var en fransk värme. Nej, det skulle vara riktig italiensk sån här värme. Det var torr martini helt enkelt. Mm. Och sedan tog han in ett glas som såg ut som ett fågelbad. Som hade stått i kylen och så ställdes det där. Och så sköts resten in på en vagn.
Och det var gin som hade legat i frysen, så den var så där trögflytande. Och det var då Bombay Sapphire. Han hade en sån här stänkflaska med italiensk vermouth, torr. Och då lutade han glaset så roterade han så att det blev liksom en hinna av vermouth på insidan av glaset. Och sen fyllde han det upp till då med den här trögflytande ginnen. Och sen tog han och skar av en sån här bit citronskal och sen... och så sprutade så här citron här. Va, så här. Ja. Och sen så. Och sen oliverna på sidan då. Det är helt sanslöst. Ja, det låter som att du blir inspirerad av den serveringen också. Ja, bland annat så jag körde ju hans recept sen så fort jag kom hem. Mm. Och jag var ju då ganska känd för mina drajer. För att folk normalt, de häller ju i gin och så is och så här. Va? Och den blir alldeles för vattnig. Va? Mm. Den ska inte smaka vatten och så har de för mycket vermouth. Den här är också lite för vermouth generös faktiskt. Ja, det är ganska mycket värme. Ja, hade man tagit bort 9/10 av värmet i den här så hade det kanske blivit en 8 eller till och med 9. Mm, absolut. Du, Nisse, vad ska vi ha till lunch idag? Ja, något som är väldigt fint så här år så är det ju sjötunga. Och det är ju härligt att laga den på ben. Ja, den är årstidsberoende. Ja, den är härlig. Ja, men parmesangratinerad sjötungsfilé. Ja. Med kammusslor och champagnesås. Men ska vi ta en gratinerad och en helforcerad sjötunga så jag benar lite fiffigt där vid bordet till den också? Absolut. Det låter väl anser. Ja, det låter bra. Ja, härligt. Vi har ju en väldigt trevlig ris liksom. Jaha. Så jag har ganska bra koll på själv. Jaha, det säger jag. Ja. Ja, just precis. Ja. Och sen har vi naturligtvis vita bourgogne. Och de kan ju skena iväg så att det ser ut som en toltidtabell från Frankrike. Där man angav avresetiden i sekund. Jag tror vi kör en Riesling. Och där råkar det vara så lyckligt att jag har nära kontakt med en Riesling som jag tror kan matcha den där parmesanen. Och dessutom kan jag då njuta av min egen bild på etikett. Det måste vi göra. Den här lunchen blir inte komplett annars. Mm. Utmärkt. Ja, härligt. Det ska bli väldigt kul. Jag har inte testat det här vinet innan. Du kan testa. Köra ner i hinken för det kan serveras mycket kallt. Ja, det tror jag, men det var mycket kallt. Ja, nu. Det är bra. Ja, det är faktiskt bra. Det är bra. Det är konsekvent på något sätt. Det smakar likadant hela tiden och det smakar bra. Jag är inte så förvånad såklart. Jag vet att du är väldigt intresserad av vin och jag hoppas aldrig att du skulle sätta det själv på en flaska av mediokert vin. Nej, det går inte. För att alla vinerna som jag ger ut, det är sådana som jag dricker själv. Ja. Jag ska inte drömma, för att Christer skulle inte göra det heller, va? Men jag vet att i branschen händer att de säger så att antingen kan vi ta det och då kan du få en femma per flaska i provision eller något sånt. Eller kan vi ta det så kan du få 7 spänn. Va? Mm. Och så, ja, men vad är det så va? Och anledningen till att de kan få det är att det där är ett sannolikt, högst sannolikt mycket sämre vin. Va? Just det. Och det skulle jag aldrig köpa, va? Utan då lever jag hellre med den där prisreduktionen på 30% än att ge ut ett sämre vin. Ja, för det måste väl ändå vara en del i att ge ut ett eget vin att kunna känna att man kan presentera, ja, dricka. Ja, att du dricker liksom. Dig själv är en förutsättning. Det här är friskt och det är konsekvent. Det smakar likadant hela tiden och det smakar länge. Mm. Och jag tror att det kommer att sitta som en keps på den här fiskens runda huvud. Mm. Det ska bli kul att testa, men jag är lite nyfiken också på om vi backar bandet lite grann. Mm. Vart började ditt vinintresse och hur mynnade det ut i ett eget varumärke? Till en början så var det mycket enkelt. Det var i tonåren när jag inte hade några pengar. Och vad det handlade om var att åstadkomma högsta möjliga berusningsgrad till minsta kostnad. Mm. Och när det då handlade om vin... Nu befinner vi oss på tidigt 60-tal.
Då fanns det vita och röda i stort sett på Systembolaget. De absolut billigaste, det var antingen ett turkiskt vitt vin som heter Beyaz, som betyder vin. Eller också fanns det ett rött vin från Estremadura. Och de kostade 2,25 buteljen. Och om man köpte en av det ena så kunde man då också få plats. Man hade så där 5 kronor i veckopeng. Då fick man även med 2 flaskor starköl, för de låg på 1 krona styck. Och det räckte ju, va. Smakupplevelsen var ju naturligtvis obefintlig, va. Men om du fick i dig allt det där, så var ju den där berusningsgraden, den var ju väl tillgodosedd, va. Och så där höll man ju på då ganska länge. Men sen när man började tjäna pengar så tänkte man att man kanske skulle gå vidare då, va. Och då började jag köpa viner som även var, ja, drickbara i någon slags smakmässig mening. Och sen har jag där rullat på. Jag har ett starkt vinintresse sen så där, ja, 50 år tillbaka kanske. Mm. Och jag har en hygglig vinkällare, vill jag påstå. Jaha, du samlar på lite vin också? Nej, jag samlar inte på vin. Jag har en bra vinkällare som jag då försöker hålla rotation på. Ja. Du köper viner som du vill dricka helt enkelt? Nej, jag köper viner som jag vill dricka medan jag lever. Och så småningom har jag blivit allt för tjust i allt för många. Så jag tänker, om jag ska konsumera det själv så får jag hålla på hela tiden. Och bli så där 150 år, vilket jag inte kommer att bli. Är du helt säker? Ja, det hade väl varit så. Fullkomligt övertygad. Och jag har ingen tanke på att leva på det viset. För jag klarar inte av att dricka hela veckan. Det går inte. Utan något glas någon gång då och då. Mm. Några dagar i veckan kanske. Jag köper det där som jag gillar. Och så hinner jag inte med att konsumera det. Och då ligger jag på ett plus hela tiden. Och det löser jag genom... Jag har 6 barn. Och de är vinintresserade, och kan de dessutom ha dem gratis av pappa, så det är inga som helst hinder, va. Perfekt. Så med jämna mellan dem så säger jag, då tar jag ner dem i vinkällaren och så säger att bär med vad ni vill ha, så att säga, utom det där då som jag avskilt, va, för att det finns vissa som jag inte skulle drömma om att ge bort, va. Hur mycket vin har du då? Ja. Senast jag tittade där, om jag inte räknar med mina egna då, då har jag väl ungefär 6000 buteljer. Men alltså, det är ju helt otroligt. Jo, det är fler än många restauranger. Ja, det är klart. Det sorgliga med det är att du märker ju när du är där och ska äta. Va? Men det finns... Men det är ju inte så där, så att det är inte uteslutande Romane Conti, om jag säger så, va. Utan det är viner som jag gillar. Men där finns ju en del naturligtvis som jag då gärna sätter åt sidan för att enbart dricka själv. Mm. Vad skulle det kunna vara för vin? Ja, av en ren slump, för det var något halvår sedan eller ett år kanske. Då var jag på krogen hösten, jag hade bjudit ett par goda vänner. Och då kom de in med ett vin som är helt sanslöst. Och det var... En Ponte Cané, det var fenomenal. Och då tänkte jag så här, och jag har en sån där person som köper viner åt mig. Han håller på med viner professionellt, så då ringde jag honom och sa att köp allt du kommer över. Och då sa han att det finns faktiskt på bolaget från det här året. Och det kostade då 2500 kronor i flaska. Mm. Och då lyckades han rensa deras bestånd. Det var så där typ 36 flaskor. Men sen var det så färdigt. Och så säger jag, rota utomlands. Så jag fick faktiskt ihop 60 buteljer innan marknaden var tvärdöd. Och sen gick jag in på nätet då ett år senare. Ganska nyligen. Och kollade. Och nu går den inte att få tag i under 5000 kronor. Nej. Så du gjorde en bra investering där? Ja, du kanske inte ska... den investeringen tänkte jag faktiskt placera hos mig själv. Mm. Men har du 60 buteljer, då kan du även bjuda några. Men när du smakar på ett sånt vin, vad är det som gör
Vad i den smaken är det som gör att du känner en sån wow-faktor liksom? Ja, det är som jag satt där nere i Bordeaux på någon sån här lokal restaurang med lite lämpligt anpassad mat och hela miljön och så. Det där är ju intressant att ibland är du utomlands och får ett vin och så tänker du så här, helt fantastiskt. Så tar du med dig hem och det smakar inte alls så. Nej. Miljön har stor påverkan. Miljöfaktorn har gått förlorad. Jag funderade på om vi kollar på hela din range av viner. Du har ju en massa olika vin. Ja, fast hur mycket har ni nu? Ja, det börjar med en flaska rött från Portugal. Mm. Och det är då en blandning av fyra druvor. Tre lokala plus en klassisk druva. Den vanliga i Bordeaux kanske, nämligen Cabernet Sauvignon. Den där som smakar lite läder. Och när man då blandade ihop dem där så fick man ett vin som... När jag drack det blint då första gången så fick jag för mig att det måste vara ett vin från Rhône. Trots att det som jag hade i huvudet innehöll helt andra druvor. Men just blandningen av de här. Och det var så det började, och det är 7 år sedan. Och det var GVs röda på flaska. Och så då började vi med det, och nästa var GVs röda på box, och det är samma vingård fast enbart lokala druvor, vilket gör att man kan trycka ner priset kraftigt. Och sen så blev det GVs vita på box också från den vingården, och sen så har vi fyllt på med GVs rosa som är sån där från södra Frankrike, en traditionell trosévin. Ja, och sen efter det så GVs bubbel, som också är ett mousserande vitt vin. En sån där gjord på Chardonnay. Också från Frankrike? Ja, från Frankrike. Mm. Och sen det sista då, senaste, det är den här Rieslingen från Rheinhessen. Och som jag sa, jag dricker alla, jag dricker dem gärna. Jag går till och med ibland på Systembolaget och köper mina egna. Vilket väcker en viss förvåning i kassan. De säger så här, jag trodde du fick den här. Ja, så det var slut hemma. Så jag var tvungen att titta förbi. Men just den här tycker jag om. Alltså, för att... Ja, jag tyckte också att den var god. Och just för att den är så här, den är ganska pigg i smakerna. Liksom. Jag får för mig att den här typen av vin också ska serveras ganska kallt. Va? Ja, den ska vara väldigt kallt faktiskt, ja. Till och med. Men hur ser processen ut då när ni ska ta fram ett nytt vin? Liksom? Har du någonting att säga till om när det kommer till vart det ska komma från, smakprofil inte, och så? Inte, jag har det avgörande beslutet är mitt. Mm. De kan ställa fram vad som helst. Om inte jag gillar det så blir det inte av. Nej. Och jag måste gilla det. Det är den nödvändiga förutsättningen för att jag ska hamna på etikett. Och det tycker jag funkar hyggligt för att... Att det är många andra som tycks gilla dem också. Hur mycket vin säljer ni på ett år ungefär? Ja, Systembolagets utpriser är, om vi räknar så, va, ungefär närmare 500 000 per år. Under mitt... i kronor alltså. Ja, just det. Men det är en marginell andel av det hamnar ju hos mig. Va? Ja. Det spelar ingen roll, det är en jättevolym. Det måste vara mer än alla andra kändisvin tillsammans. Ja, det är det. Det är tveklöst. Men vänta här nu, vad tror du det är som gör att det har blivit så? Nej, jag tror att jag har träffat någon slags genomsnittlig folklig smak. Va? Mm. Och så. Och vissa kändisvin är ganska enkla i den här meningen för att det är då människor som inte bryr sig om vin, som inte kan någonting om vin, utan de är där för att tjäna pengar. Och då är de villiga att liksom i stort sett erbjuda vad som helst. Och det funkar inte, va? Folk kommer på sånt, va? Där har vi ju Peter Alexis som ett undantag. Ja, han är ju väldigt duktig. Det vill jag väl påstå. Och vi hade ganska... Under några år så hade vi en sån där våning uppe i år, precis i backen. Den låg alldeles nedanför granen, va? Mm. Och jag brukar ju gå dit och äta då naturligtvis, men mest faktiskt för att prova hans viner. Så han vet vad han håller på med. Mm. Och jag ser fram emot att träffa honom, för det har jag aldrig gjort. Men han där var en sån där hustru. Jag kan ju ingenting om modern musik, men hustrun, hon är ju påläst och hon är betydligt yngre än jag.
Så hon säger att han är någon slags sån här, vad heter det, rappare eller punkrockare. Nej, men han håller på med hiphop. Och... Ja, just det. Ja. Och sådana människor, de förväntas ju inte kunna någonting om viner, va? Det känns ovanligt. Ja, verkligen. Men det kan han. Vi har nämligen druckit de där vinerna som han har samlat på sig. Och som han bland annat serverar på det där stället då som han är i Åre. Ja. Så då blev jag ju spontant förtjust i honom. Jag har tagit fram Bengt Wedholms gamla matsalsknep här för att ni ska slippa få ben i halsen. Ja, den enklaste fisken att rensa, det är makrill. Ja, det är det. Då skär du bara snett in från fena och så drar du bara kniven så här längs benet. Så är det klart. Sen har vi ju av hävd på den här krogen inte någon lite rippel utan det är ganska rejält med sås. Ja. Och så toppar vi hela anrättningen med lite regnbågsrom så där bara. Ja, titta vad fint. Den här pocherade sjötungan med champagnesås. Stort tack. Gratinerade sjötungan med pigensmuskler som... Mm. Passar så bra till den här Rieslingen. Ja, nu. Now we are talking, som man säger. Ja, det finns de som äter bra. Sämre en dag som den. Mm. Och det är alltså ris man käkar till den här typen av rätter? Ja, det är, men du kan ju även äta sån här pressad potatis och sånt där. Mm. Det kommer säkert inte att göra att du får lägga sig spännbett. Men ris är alldeles utmärkt. Mm. Varsågod. Tackar. Här får man nästan liksom vara säker på att hålla igen lite grann så man inte äter för snabbt. Mm. Det är för gott alltså. Den här såsen är en sån här riktig... En slevarsås verkligen. Har du jaktmark också i närheten av gården? Ja, det är själva idén att bo där. Huset som jag bor i ligger mitt i jaktmark. Så du kan bara gå ut? Rakt ut? Mm. Ja, ungefär så. Och vad jagar du då? Ja, där finns i princip allt på fyra ben som man kan äta och skjuta. Kan man jaga någonting nu? Ja, fortfarande får vi skjuta dovvilt. Mm. Eller dovhjort som folk säger. Mm. Och så får vi skjuta vildsvin. Vildsvin? Mm. Det är väl året om? Eller? Ja, i stort sett. Man får inte skjuta suggorna, men i övrigt är det fritt fram. Och det här... En del av någon slags matlagningsintresse, eller vad kommer sig jakten ifrån så? Nej, jakten kommer så att jag mycket tidigt blev intresserad av just jakten. Mm. På den tiden när jag var liten så fanns inga dataspel och sådär, men ja, det var en väldigt bra. Får vi plats med lite dessert? Ja, kanske. Jag tycker det är svårt att... Att inte få plats med en sån lunch alltså. Käkade ju såsen med sked här. Ja, det var väldigt bra. Calvados flamberat karamellkokt äpple låter inte tråkigt. Med rosmarin och äppelsorbet. Mördegstartlett, åkerbärskräm. Chokladpastej, havtornsorbet. Crème brûlée. Det är ganska tungt. En bit ost finns det. Mm. Det blir nästan som att fortsätta hela lunchen här på något sätt. En kura sorbet är väl klassiskt om man känner sig med? Ja, en kura sorbet på det. Vad gillar du för jag tänker att vi kanske ska se över en... Jag gillar du avec till kaffet? Ja, det är konjak tycker jag. Mm. Ja, det får bli en liten sorbetkula. Kula, trevligt. Ja, och sedan så vill jag ha kaffe. Dubbel espresso och bara mjölk på sidan om. Yes. Ja, doppio espresso, latte caldo aperte. Och sen vill jag till den ha en liten cordon bleu, Martell cordon bleu. Ja, det låter fantastiskt, men istället för sorbet så kör jag calvados flamberat karamellkokt äpple. Herregud, vad trevligt. Ja, det tror jag. Ja. Och i övrigt kaffe och konjak till det också. Vad har du för sprit i barskåpet? Nej, jag har inget barskåp, men jag har fyllt någon sån där garderobsutrymme, men jag har precis allt. Om du kommer hem till mig kan du få precis allt. Och nere på gården har jag ännu mer än så. I källaren där? Ja, jag har tonvis med brännvin.
Jag måste ha så här 1000 buteljer brännvin. En stor spritsamling kan det. Ja, nej, men det är ingen samling. Finns det ingen tanke bakom? Finns det något mönster? Jag köper då. Jag är väldigt förtjust i vodka, rysk vodka. Och jag köpte alltid den bästa de sålde här, som heter Imperia. Ruski standard Imperia. Mm. Det betyder inte standard som folk tror, utan det betyder Rysslands fana. Mm. För att ordet standard fanns inte när den sprit- eller vodkafabriken startade på 1800-talet. Utan den hette Rysslands fana. Men idag så anses inte det kommersiellt gångbart. Och det kan jag förstå senast efter Ukraina. Va? Mm. Men då, jag gillar den vodkan, Imperia. Den kostar på bolaget 1300 kronor flaska. Ja, och så att, men jag var den i stort sett enda kunden i Sverige på den där vodka. Så att de ringde mig från den som agenten då, som säljer den till Systembolaget, så att förra året så sålde vi 127 buteljer. Ja, så det är... Och 120 av dem till dig. Ja, jag skjuter till alla andra. Ja. Och då sa han så här, och det går inte att hålla på det viset. Vi är bara idioter, det går inte att driva affär där. Va? Utan de sa så här, och nu har vi liksom motsvarande antal i lager. Så då tänkte vi fråga dig direkt. Du kan få dem för 900 spänn. Flaska. Ja, så det är taget. Och sen så ger sig ryssarna på Ukraina. Men i källaren har jag 120 flaskor Imperia. Som jag då har lagt i embargo på, så ingen får dricka rysk vodka. Så hur dricker du vodka då? Ja, till mat då. Ja. Ja. Du, har du testat Absolut Lyx till exempel? Ja, den är okej. Okay. Ja, till skillnad från Absolut som är odrickbart. Ja, men det är en jäkla skillnad. Ja, det är inte samma. Man tänker så här, okej, det här är utmärkt, men vad fan, dela namn med en sån. Det är ju, den där Absolut smakar ju vinerbröd. Ja, men i drink, vinerbröd har jag aldrig tänkt på det. Men den funkar i drinkar. Men ja, en vodka martini med Absolut drinkvodka. Lyx. Ja. Ja, precis. Men den där Absolut Lyx är inget fel på, den kan jag dricka. Mm. Ja, men det finns mycket, men det känns som att vodkan också har hamnat lite i skuggan av liksom den globala gin-trenden som är till exempel. Folk är intresserade av rom, whisky inte minst. Så vodkan blir ju lite mindre intressant i bemärkelsen smak på något sätt, subtilare. Whisky har aldrig varit intresserad. Inte alls? Jag tycker det smakar båt. Båt? Ja, nej, men konjak då som vi ska dricka? Ja, nej, det tycker jag. Ja, men det är också fatlagrat. Men det kanske är mer finstämt då, att det finns en druvsötma också som balanserar. Ja, det är en jävla skillnad. Ja. Calvados då, gillar du det? Ja, sådär. Det jag tycker inte om. Nej. Grappa? Ja, vars. Det kan jag tänka mig. Men det skulle du ha, en grappa? Ja, men det har jag massor ner på gården. Hösten gillar grappan. Jag har sådär... Jag har säkert 100 buteljer grappa också, om jag räknar med. Rom kan vara ganska gott. Mm. Och ja, vad fan, jag har till och med bananlikör såg jag. Vilken fyllning. Vad ska du ha med den till? Ja, så här. Hur fan har den hamnat där? Men det stod en flaska. Bolls bananlikör. Kan du blanda en klassisk San Francisco på exempelvis? Jaha, okej. Okay. Ja. Ja, nej, jag har ingen avsikt att göra. Drack man Negroni på 80-talet i Sverige? Nej, den är ny för mig. Den är faktiskt ny för mig. Kommer du ihåg vart du testade den första gången? Ja, det minns jag faktiskt. Det var när vi var nere i Skåne på Österlen. Och vi brukade bo på ett ställe där som heter Talldunga. Mm. Och då hade kyparen kommit och frågade om man inte ville ha något att dricka. Och då sa hon, har du något att rekommendera? Jag sa, ja, jag har hittat en jävligt god drink. Ja, så här. Och det var Negron. Och det var så det började, det är väl ett par år tillbaka. Och jag blev vansinnigt förtjust den där. En tredjedel gin, en tredjedel Campari och en tredjedel söt italiensk vermouth. Och sen så ska vi till is och sen ett apelsinskal eller en apelsinklyfta. Och så rör man ihop det där. Den tillkom 1924. Och den är från Florens.
Och där bodde en överste, som hette just Negroni. Colonello, El Colonello Negroni. Och han gick dagligen på baren. Och där brukade han då dricka en sån här drink som bestod av sodavatten, Campari och vermouth. Men en dag så säger han åt dem att byta ut sodavattnet mot gin. I övrigt samma. Och det var så den tillkom. 1924. Och det är vi glada för. Ja, det är en alldeles utmärkt drink. Har du testat americano som den heter när det är just med sodavatten istället? Ja, det, just det. Det var americano han drack. Men nej, det där, ja, du ska ju, aha, du ska flambera. Det är trevligt när det händer någonting med bordet sådär. Ja, det här är så imponerande tycker jag, just med hela hantverket med flambering och liksom att sätta smakerna sådär. Ja. Verkligen alla minuter. Det är inget som kan ske bak i preppköket. Ja, det är många kändisar som håller på med sånt. Eller grillning. Och hamnar på akuten och sen i tidningen. Ja. Brasse. Det är någon som flamberar under... Jag skulle bara grilla en flinta stek, säger Brasse. Från Karolinska akutavdelning. Sådär. Titta vad fint. Är du en matlagare själv eller? Ja, jag kan. Problemet är att det är så svårt att stå så jag slutar laga mat. Det är svårt att sitta vid spisen. Ja, jag tänkte ju säga att det är inte fördelaktigt när man står och lagar mat liksom. Ja, nej, så att jag... Hösten är utmärkt. Hon sköter den biten. Vad gillar du att käka hemma då? Ja, det är mest husmanskost. Mycket vilt kanske om du jagar mycket. Ja, mycket vilt. Och konjak och kaffe på det här, vet du, så är väl kanske lunchen fulländad. Ja, vi påstår det. Har vi landat en perfekt GV-lunch då? Inget överdåd, men bra nog. Ja, exakt. Finns det något restaurangbesök som du har gjort i Stockholm till exempel som du känner det där var över alla förväntningar? Det är bland det bästa. Ja, jag var på Franzéns första gången för ett halvår sedan. Ja, när de hade 3 stjärnor också. Ja, nej, det var helt sanslöst. Ja, jag håller med. Sen var jag där för 14 dagar sedan och då upptäckte jag att nej fan, smakerna från gången innan satt fortfarande kvar. Nej, de är duktiga. De är välförtjänta. 3 stjärnor känns som. Ja. Ja, han vet vad han håller på med den pojken. Men du sa Martell Cordon Bleu, för det är det vi dricker nu. Ja. Det kändes som att du var ganska snabb på den beställningen. Vad är det med den konjaken som du gillar? Ja, det beror på listan, men... Det finns andra som jag hade tagit heller om de hade funnits på listan. Men, vad har du då till exempel? Ja, jag gillar biskvi. Den är ju väldigt välbalanserad utan att vara söt. Och så. Jag gillar Jean-Luc Pasquier. De har några hektar i Grand Champagne. Det gör ganska lite. Ja, det fanns i Sverige ett tag. Också sådär, väldigt finstämt. Jean-Luc Pasquier. Oh, får du tag på sånt? Det är bara att kasta sig över direkt. Oh, väldigt, väldigt bra grejer. Du har säkert lite plats kvar där i stugan. Det är sånt som är bra här plats. Ja, det är bra. Källaren rymmer ungefär, om jag fyllde den, ja, 30 000 buteljer kanske. Är det så? Ja. Men hur ser den källaren ut? Ja, det är så en gammal stenkällare från 1800. Och med valv och sådär. Men ska du inte köpa in lite fat och grejer och ha det? Nej. Jo, det borde ett bourbonfat från Kentucky. Nej, jag är för gammal för sånt. Nej då, det är lugnt. Om inte annat kommer dina dryckesintresserade barn och tycker att det är kanon. Bourbon. Det var väl en alldeles utmärkt lunch. Ja, visst var det. Stort tack för... Ja, jag kan tänka mig att denna dag har vi ätit bättre än de flesta i närområdet i vart fall. Ja, det är svårt att tro någonting annat. Skål, jättekul att ni har tittat. Trevlig helg. Och med det sagt då så hoppas jag att vi ses igen i nästa avsnitt.